Sen Agnes. Sen. Tornade i mitten. Okej. Amen. De målar här. De målar här. Hur målar du sen? Jag målar sån där som alla gömmer sig. Det är en möjlig. Det är en besolen. Tillbaka målen. Mm-hmm. All solar som måste gömma sig bakom målen. Julie, vad målar du? Vad målar du, Julie? Blå. Blå? Jag ska måla så. Ja. Jag ska måla lila. Det går inte. Pappa, kan du ta Eva av den här?